mina vänner, i den här videon så ska vi göra någonting åt det här hålet som är här. Och vi ska installera vår bolibumpalåda. Jag ska rigga upp kameran och så klickar vi dit den. Och sen efter det så kör vi blinkersglasen. Oj, oj, oj. Manual. Den kommer vi inte behöva. Vi kommer inte behöva de kablarna heller. För de kablarna finns ju redan i bilen original. Och här ligger säkert fronten. Jajamän. Den kan vi lägga där så länge. Vi ser. Där hade vi utgången på den. Ja, helt vanlig enkel Biltema stereo. Det här är inget sponsrat med Biltema. Jag har köpt den för egna pengar. Och den ska jag sättas in så då. Ja. Det här ska inte vara så jädra svårt. Kan tänka mig. En kabel, två kabel. Vi ska ha en liten antennkabel här också. Jajamän. Så vi kan få in den. Över kablarna där. Slutstegskablarna är ju ingenting som jag kommer använda, för jag har ju inget slutsteg i den här bilen. Jag antar att det här är något jävla hemmakopplat skit, för det här är ju inte original. 5 öre. Den bruna ska vara överst. Och. Ja, vi ser. Är detta något jävla Hemma Mac Deluxe det här, eller? Den ska ju inte. Det kanske bara räcker det bara med den, eller? Vad fan är det här för skit? Kommer jag behöva använda de kablarna ändå? Nej, det måste jag. Det är det inte. Vilken jävla flopp det blev här nu då. Ja, jag fick ju ett litet avbrott här för jag redde fan inte ut. Men nu har jag hittat hur allting ska hänga ihop här. Han har gjort något eget. Ja, häckmäck här bakom. Ser för jävligt ut. Den bruna har vi fått in där. Och sen har vi hittat plus, minus och plus för memory där. Så vi kopplar in dessa kablar nu. Och så sätter vi in stereon och så ser vi ifall det fungerar. Alla sladdar inkopplade. Gömmer vi vårt lilla ormbo här bakom. Där. Ja, hörni, jag får. Vi tar en paus här. Jag får lägga ner kameran. För jag måste ha två händer här, känner jag. Ja, ni som har satt in sådana här tidigare såg säkert att det är satt en plåt på stereon också. Så vi gör så här. Nu sätter den där. Fungerar han? Det gör han! Och jävlar i helvete. Ja, vi ska försöka hitta en, ställa in kanal och allting sådant. Men den fungerar i alla fall. Och det är ju tur det. Jag är nöjd. Kan lyssna på lite musik när jag kör till jobb och så. Nu går vi vidare till våra blinkersglas. Thank you.
Det är som sagt, det blir en lite kort video. Ni fick ju se när vi monterade stereon där också. Och ja, alltså jag är ju... Det är inte något värstingljud i den bilen, men det spelar ingen roll. Det är inte tyst längre i alla fall när man kör till och från jobb. Så man kan ju sätta igång lite musik i alla fall. Men ja, jag ska inte uppehålla er och stå här och prata alldeles för länge. Ni får ha det så bra, så syns vi i nästa video helt enkelt. Ha det bäst så länge. Hej då!